Han tar så mycket fart! Varför är han dum i huvudet? Albert. Va? Hur fan ska jag kunna psykiskt överleva det här segmentet? Jag ska fan ta mig hämta en Big Strong. Fan, fan vad man blir edgad. Nu är det dags, Carl. Ah, jävlar vilken tröskel. Man får knuffas. Alltså det här är... Detta spelets rörelse är verkligen anpassad för sådana här banor. Då hoppar man. Hur gör man här nu då? Nej men knuffas inte. Ja men igen, alltså... Oj. Vad är det som tutar? Det är någon liten grejs. Slöjtuggarskrik. Ja. Och jag har en plan. Det har sugit sönder de snörarna. De är helt upplagda. Sitter och tuggar på dem. Vad fan är det då? Nej! Vi är lite för många här. Som en mask. Fuck! Oh. Men va? Fuck, de blev nerknuffade. Jag bara gick ju. Alltså det här jävla tutt. Herregud alltså, vilket jävla skutt han tar. Det hjälpte inte för han bara skickade iväg sig själv. Det är helt stört. Emil, stopp av det. Spang det bara, Emil. Jag spammade hoppknappen. Men vad fan? Alltså. Ja, vad fan hände där? Det är skitsvårt. Ja, men så fucking börjar han hoppa som att han ska dra fallskärm. Men jag vill ta av min fallskärm, tack. Ja, men han är så jävla spattig. Ja, men vad är det för mongo? Jag tar så mycket fart! Varför är han dum i huvudet? Albert. Va? Hur fan ska jag kunna psykiskt överleva det här segmentet? Fan, jag har börjat en metal-låt det där. Albert. Va? Hur fan ska jag kunna psykiskt överleva det här segmentet? Arras Munjev! Va? Jag landar på dig bäret. Ja men du skojar. Fan fan. Ja men åh, alltså de är så dryga. Nej. Så här tror man att man ska få en trevlig kväll. Jag klarar det. Hur gick det, Jakob? Nästa väl! Jag var precis framför den svarta! Snubbla. Såg ni det? Oj, fan man kunde gå ner där. Alltså vad fan. Jaha, vad ska man göra? Nej men alltså snubbla ju. What the fuck. Alltså det är vad fan gör jag 35 år gammal sitter här och hoppar ner på en kanten i det här jävla horspelet. Nu var sjönk åldersbomben. Jag förstår inte hur vi inte kan ha klarat det. Nej, inte jag heller. Och hur min karaktär vill inte hoppa längre. Men inte förbi först. Nej. Nej. Men hoppa och släpp allting när det landar. Fast, det är jag har gjort kakt. Det. Jag ser visst nu hur man ska göra detta. Kadani. Om du bara har en liten tutorial för dig. Ja. Så gjorde jag det. Full fart, stanna. Gå, och så hopp, och så hopp, och så hopp, så. Ja, just det. Vi ses, suckers. Ha så kul. Fick du en helikopterkoff i slutet? Ja, alltså bara flyga. Hade du kunnat terrorisera folk? Oh. Ja, men jag kan inte styra med handkontrollen. Ja, nej. Så, nu gjorde jag enligt Tim tutorial och klarade. Nu är det bara jag som är klar. Namnpaden för att kunna flyga ordentligt. Jag får en blackout, alltså. Jag slänger den här kontrollen snart. Nej, det gör du. Hallå, Danny. Nej, jävla.
välte putta mig. Klarade det, tror du? Snubbla på min sko eller någonting. Har ni sett hon som står och gör sådana utfall och så åker hennes hän ur skon och viks som en jävla fällkniv? Usch, nej, sånt klarar inte jag att titta på. Usch, nej. Åh, helvete heller. Ja, men för helvete. Är du inte förbi, Jakob? Nej. Tricket är att bara hoppa och så släppa alla knappar. Hoppa, släppa alla knappar. Hoppa, släppa alla knappar och inte röra. Men det är ju Albert sa ju. Men hoppa och släpp allting när ni landar. Ja. Ja. Det var ju inte din tutorial. Vad fan är det för jävla plagiat? Man kan väl upprepa tipsen, va? Nej! Varför svängde du? Albert, han fick inte lov att upprepa ditt tips igår, Tim. Då blev det tips! Albert fick inte lov att vara ett jävla eko. Direkt efter jag skrev någonting. Tips, dagens tips där med att era skrivbord, vad gör du aldrig? Det handlar om att du skrev att det var så jävla räligt. Ja, det kan det väl vara. Inte om man gör det regelbundet. Regelbundet, nej man. Men ibland kan man ha annorlunda att göra. Har du någon gång haft något annat att göra, Albert? Nej. Har du någon gång haft ett barn? Jag hoppar och skallar kanten bara, sen ska falla. Har du någonsin haft ett barn? Nej, det har inte. Gå för vad är målet? Ja, man var vid det. Gå för mellan sådana här band. Till fans. Ja, det är skrik. Det är inte så, vadå, kan man inte styra läge, hoppkraften också, eller? Precis som du gjorde de två första hoppen. Ja. Det blir en röd lugnt hopp till den utan att... Det är vissa editörer som inte har linser för att det hade fan till mig smält, va? Ja. Kan inte du springa bort och skicka ner bäret lite grann? Han behöver väl någon som hejar på honom. Kolla här nu när han kommer skalla den. Yes! Fuck you, spel! Sug! Klarar du det, Jakob? Ja. Tänk ändå att det var 20 minuter lite jävlar än man kan göra. Det är never give up. Oj, och mamma, jag är med på tv. Här är kameraman också. Vi behövde faktiskt en liten utmaning också i det här racet. Det kunde inte vara lätt. Nej. Nej, gubbe. Vad hände där? Jag vet inte. Så kakatus. Så klara fittim det direkt! Vad gjorde han nu? Du är det! Ja! Yes! Oh, jag såg det där. Jag kallade det. Det är det sjukaste sväket jag har sett, Albert. Nej. Kunde inte jag också få ett helikopter? Varför är du världens sämsta människa? Ja, du är en riktig jävla sopmänniska, Albert. Du är faktiskt en riktigt genomrutten person. Det finns inga omständigheter som liksom förmildrar det. Wow, det är som jag tänker på det, Albert. När är du snäll? Det är inte ofta. Jag minns någon som frågade, kan inte du ta helikoptern? Och köra bort till Jakob, Albert. Eller... Vems mest förslag var detta? Det är så sjukt att jag klarar kaxen på första försöket också. Nej! Jag ger det här 5 minuter, sen går jag härifrån. Var ska du gå på dina 12 kvadratmeter, Kalle? Det var content-team. Kväll! Gå bort och ställa dig i hörnan. Du hör ju oss fortfarande i lurarna. Gå bort och ställa mig här! Du surar där! Nella, ja, det är bara en person. Va? Jag är lite... Fickorna genom taket! Det är nu! Där klarar du, Jakob. Det är kul att Tim filmar. Det här är väl motivation nog, inte sant? Hoppa. Ni slänger fram Tim. Nej! Slag! Vad vill ni hälsa något till Åke 59 då? Skitbarn. Må du pissa ner dig när du sover, din jävel. Jävla gubbe.